kan jag inte. För att? Det är bara att trampa på spetsen. Kolla här, nu är den lös. Jag vet inte hur du ska kunna få in den i någon bil eller någonting. Nej. Ja, men hur fan ska du bära den? Jag drar den på rakkuken. Jag kan dra den efter mig. Nej, jäkligt tungt. Är det så stor? Eller ja. Är det så tungt? Ja. Det är... ja, men jag tänker man får ta den på skottkärran. Låt, kan låta den ligga här och sen ta den på skottkärran. Sen har du jättemycket rött och under i fasen. Jag vet inte riktigt hur den... Jag jobbar som på kattor och kommer ut med den. Kolla här. Du får lite sol. Nej men gud. Men du, de är säkert ihopväxta de här två. Ja.